Nu ska vi titta vidare på, på din karta här nu, och ett namnbråk. Eh, ibland brukar man prata ja. om the former Yugoslavian Republic of Macedonia. Är det någon som man kollat på mig heller? Ja. <laughs> Fyrom, förkortas det ja. ja. Men bakom det här, som vi skojar om just i sammanhang så finns det ju ett, ett riktigt allvar, en ja. stor konflikt. Ja. Ska vi titta på en karta? som ja. visar hur Det ser ut? Eh, det som är rödmarkerat här det är en del av Grekland som också kallas för Makedonien. en mm. provins i Grekland Och Grekland hävdar då att Makedonien är en del av Grekland. Och Alexander att... den stores hemland. För att liksom komma till botten med det här så måste man gå tillbaka i historien och titta på det historiska Makedonien. Hur var utbredningen av det? Ja, Under delar av den tiden så var det i huvudsak det, det grekiska Makedonien som var Makedonien. Men också under romartiden så var stora delar av, av då ma staten Makedonien, som ju, vi kallar den i folkmun, också en del av det här området. Och det här strider man om nu. Och eh, då finns det olika förslag att det ska kallas för öv... Alltså för att undvika oklarheterna, det är Makedonien som kallas Övre Makedonien eller Norra Makedonien eller någonting sånt. Och där finns det numera en, en kompromissvilja från, från den makedonska regeringen för att man vill då närma sig eh, NATO och EU. Så att man kan då i det sammanhanget tänka sig att, att gå med på en namnändring. Men det är ett faktum också att de befolkningen där kallas för makedoner och deras språk kallas för makedonska så det kommer fortfarande att... att ja, att, att råda en twist om, om na, rätten till, till namnet Makedonien. Mm. Så du tror ändå att det landar i en kompromiss? Ja, därför att Makedonien då, eh, eller Fyrom om vi ska kalla dem i det korrekta namnet eller den förkortningen, de vill ju närma sig EU och NATO. Mm. Och, eh, och där finns det då en vilja till kompromiss. Så jag skulle tippa att det, det kanske blir över eller norra Makedonien eller någonting sånt. Mm. En känslig fråga ja. hur som helst. Tusen tack Stefan mm. för utrikeskollen den här måndagen. Mm.